Här i Tessinska palatset på Slottsbacken, granne med kungen, är det tänkt att Thomas Bodström ska flytta in den 1 november. I barockpalatset ligger landshövdingens residens, en paradvåning från 1600-talet. Som landshövding blir Bodström statens främsta representant i huvudstaden, men nu kämpar han för att få behålla den post han ännu inte ens hunnit tillträda. Jag är ju själv övertygad om att jag inte har gjort något fel, och jag ser verkligen fram emot att den här utredningen blir klar så att alla får se sanningen. Kritiken mot Bodströms toppjobb kommer både från vänster och höger. Socialdemokraterna har ju en vana att utse sina egna till den här sortens uppdrag. Men nu måste man besinna sig. Det här håller inte. Vad bör regeringen göra då? Ja, regeringen bör ju invänta den utredning som pågår, pausa processen och avvakta resultatet från utredningen. Innan de stoppades av Pensionsmyndigheten i mars förvaltade Allra pensioner för omkring 130 000 svenskar. Brottsutredningen kring bolaget är omfattande. Åklagaren försöker kartlägga hur spararnas pengar försvann i komplicerade interna transaktioner. Bodström hoppade av uppdraget i Allras styrelse i februari i år när skandalen briserade. Han är inte misstänkt för något brott men har förhörts i utredningen. De som utreder här måste få göra det i lugn och ro utan att alla går ut och babblar till höger och vänster. Och det vill jag respektera, särskilt om jag vet att sanningen kommer komma fram. Regeringen säger sig fortfarande ha fullt förtroende för Bodström. Vi har gjort bedömningar utifrån de erfarenheter som han har, både som politiker, justitieminister, advokat och andra erfarenheter. Så uppfyller han då regeringsformens krav på förtjänst och skicklighet och en lämplig person att utnämnas då till landshövding i Stockholms län. Det är inte alls säkert att Thomas Bodström kommer att fällas som delansvarig för detta. Men bara misstanken gör att det är fel att nominera honom som landshövding